gav aldrig upp och jag fortsatte utvecklas. Det handlar inte om att vara envis som en blind åsna och bara fortsätta nöta det som inte funkar, utan det handlar om att, och det är ungefär som en kvinna. Och som jag sa innan, lek inte smart någonstans. Varför har jag lagt ut hela kursen och strategin gratis när jag kan tjäna pengar på det? Väldigt bra fråga. Om jag sitter på den informationen och jag gatekeepar den från dig, ger mig till en, och precis som alla andra så hoppade jag in i toppen av bullrunnen, alltså när alla fomoade in i krypto, då hoppade jag in. Varför trading? Min tradinghistoria. Vad krävs för att lyckas inom tradingbranschen? Vad är det med det här nya fenomenet med prop firms? Varför har det exploderat och blivit en så stor grej? Hur hade jag gjort om jag hade fått börja om som en trader från början? Vad hade jag sagt till mig själv? Hur hade jag väglett mig? Allt det kommer jag svara på i kvällens podd. Och med det sagt, välkommen till Prosperous-podden. Det här är en podd avsedd för både dig som total nybörjare som är intresserad av att starta och komma igång med trading, men även dig som avancerad tradare där jag delar mina erfarenheter och kunskaper och vi även bjuder in gäster. Med det sagt, mitt namn är Jeremy Tekle och nu kör vi. Varför trading? Trading, många har väl börjat hypa upp tradingen, eller inte börjat hypa upp, utan trading har blivit extremt upphypat. Och det har blivit så väldigt mycket på grund av att folk vill skapa sig en enkel form av inkomst, all right? Och kunna vara en digital nomad, jobba varifrån de vill och tjäna väldigt mycket pengar så att man blir finansiellt fri. Det är väl det som är drömmen för alla. Sanningen ser lite annorlunda ut. Och jag ska vara ärlig och säga att det där var anledningen till varför jag också klev in i tradingen. Jag såg snabba pengar, jag såg folk på Insta med Lambos och allt annat och jag vill ha samma såklart. Men sanningen ser lite annorlunda ut. Och vad är sanningen då? Sanningen är att trading är inte enkelt. Oavsett vad någon försöker få dig att tro. Trading kräver inte bara hårt jobb. Det är inte så mycket hårt jobb som mera hård disciplin. Mycket, mycket tålamod. Och det kräver ansträngning och fokus. Dedikation till branschen. Så du som en ny aspirerande trader, om du aldrig tradat förut eller om du vill börja med trading nu, jag säger till dig så här: vad är kontrat? Vad har du emot? Så låt säga till exempel du vill bli en civilingenjör. Du ska plugga 4 år på universitet. Och om du är klar med ditt gymnasium och har tillräckligt mycket betyg för att kunna komma in på det programmet, så ska du plugga 4 år, så ska du förmodligen praktisera och massa annat trevligt. Det är ett fint yrke, jag säger inte att det inte är värt att göra det, men om du ska jämföra det med tradingen till exempel, jag skulle säga så här då. Trading, att bli en fullbordad bra trader, beroende på hur du gör det, det kan ta allt från 6 månader till 10 år. De flesta ligger väl på runt 4 år skulle jag säga. Och vad är det som beror på då? Jo, det beror på först och främst dig själv. Hur är du som person? För här kommer grejen med tradingen och det är att 80% av trading är mindset. All right? Så om du inte har ditt psyke på plats, då kommer du inte lyckas väl med din trading heller. Och din trading kommer inte vara på plats heller. Jag ska prata mer om det alldeles strax. Men jag vill bara poängtera det här i början. Liksom att 80% av tradingen är psyket. Vad innebär det då? Jo, det innebär att du kan lära dig en tradingstrategi. Jag kan lära dig en tradingstrategi på några veckor. Förmodligen 1-2 veckor kan jag lära dig bli ganska duktig på den här strategin också. Men för dig att bemästra den här strategin, att hantera den, att klara den, att utföra den på ett bra sätt, koncist, över tid, alltså hela tiden, inte bara 1 dag, 2 dagar eller 1 vecka, utan fortsätta göra det gång på gång på gång på gång så du bygger ditt konto, du stärker dina profits. Det kräver hjärnpsyke, det kräver väldigt mycket disciplin och det kräver väldigt mycket tålamod. Det kräver disciplin, varför? För att du har en strategi, du ska hålla dig till den strategin. Och det kan vara jättesvårt ibland. När du ser saker och ting springa åt höger eller vänster. Du ser guld helt plötsligt lyfta och löpa uppåt. Och du vill såklart vara med på det tåget. Du slänger strategin åt sidan, du hoppar in.
Boom, precis när du hoppar in så vänder guldet. Som att den såg att det var här du skulle hoppa in. Den vänder, den slår ut dig. Du förlorar. Nu börjar reptilhjärnan kicka in. Du vill vinna tillbaka dina pengar såklart. Så du hoppar in i nästa move. Samma sak händer. Nu är det luck. Och det är så skrivet. Du kommer förlora väldigt mycket pengar. Du kommer förmodligen förlora ditt konto också. Disciplin till att hålla dig till din tradingstrategi och att hålla dig till din risk management plan. Att hela tiden riska enligt din plan. Tålamod, varför? Tålamod är en jättestor och viktig del av tradingen för att du måste ha tålamod och låta marknaden komma till dig. Du kan inte jaga marknaden. Du har säkert hört talesättet don't chase the market. Och det är ungefär som en kvinna, för alla män där ute som exempel. Jagar du en kvinna, hon kommer förmodligen bli ganska avtänd av det och springa ifrån dig. Men det du behöver göra, du behöver attrahera henne till dig, eller hur? Så funkar det med pengar och så funkar det med trading också. Nu attraherar du inte marknaden till dig, men du har en plan, du har en setup. Och du vet att när marknaden har nått en viss punkt, då har du fått alla confirmations du behöver att boom, härifrån, jag säljer. Här är en A-plus setup, här kan jag gå in hårt, jag kan sälja marknaden. Och det kräver extremt mycket tålamod. Det är lätt att tappa tålamodet. Jag efter 6 år i branschen tappar fortfarande tålamodet med det ibland och gör dumma beslut. Vi är människor. Och jag har pratat med traders som har tradat i 20 år och samma sak händer med dem också. Så vi är människor, men här kommer det fina med tradingen in, att du kan träna upp dina personliga egenskaper så att du blir en bättre trader. Men det feta är att du blir bättre som person allmänt. Det här kommer avspegla sig i allt du gör i livet, inte bara i din trading. All right? Så trading, varför trading? Trading, jo, för att det är en väg för dig till kapital ganska snabbt. Om du ska jämföra med det med andra saker som finns där ute, så skulle jag säga snabbt. Men inte så snabbt som många vill få det att se ut som eller låta. Och det är ett yrke som ger dig mycket frihet. Du kan jobba varifrån du vill, när du vill i princip. Det finns alltid någon marknad som är uppe någonstans. Och det är väl det egentligen. Du tappar in i en marknad där du kan tjäna ofantligt mycket pengar med det också. Men som sagt, det är en lång väg dit. Och det gäller att förstå det. Det gäller att ha de förväntningarna dit. Att det här är ett maraton som du kliver in i, som kommer ta tid för dig att bemästra. Så därför trading. Min tradinghistoria är lite snabbt bara. Jag halkade in i tradingen tack vare krypto faktiskt. Jag är civilekonom i grunden, så jag har alltid varit kopplad på ett eller annat sätt till finansmarknaden. Sen gymnasiet skulle jag säga, eller universitetet. Men jag fördjupade mig i finans och examinerade mig. Jobbade för ett företag. Öppnade ett eget företag och sen pengarna från det här företaget, eller vinsten snarare sagt, kapitalet som vi hade i företaget, började jag använda för att spekulera i aktier. Och där började jag sakta men säkert komma in i tradingen. Sen fick jag höra om talas om krypto, eller jag hörde talas om det länge, men det tog ett tag för mig att hoppa in. Och precis som alla andra så hoppade jag in i toppen av bullrunnen. Alltså när alla fomoade in i krypto, då hoppade jag in. Dubblade mitt kapital och förlorade sin allting. Så det var en snabb resa. Men det som hände var att jag såg att folk sålde av på toppen. Jag såg att det var folk som tajmade toppen ganska väl. Inte perfekt, men ganska väl. Och när de sålde av så var marknaden fortfarande på väg uppåt så här. Och det för mig var lite konstigt. Hur kan de sälja av när marknaden fortfarande springer upp på det här sättet? Men det var för att de visste att vändningen kommer komma när som helst. Och när det vänder är det jättesvårt att sälja av. Så jag såg de här sälja av i rätt tid, och det fick mig såklart att börja undra, hur visste de när toppen var? Hur visste de att det var dags att sälja av marknaden? Och där väcktes mitt intresse för trading. För jag såg genom de här pengarna, genom att mitt kapital dubblades först innan jag förlorade allting, så såg jag potentialet i att göra pengar med det här.
Så jag började plugga på, jag började kolla lite olika grejer, hamnade i någon scam-akademi, hamnade i en annan akademi som var väl ganska okej-ish, för grunden i alla fall. Och det var mycket pluggande på egen hand. Så jag tog en ganska lång resa, jag har hållit på med det i 6 år nu. Det tog mig ungefär 3 år att bli profitabel som trader. Och efter 3 år kan jag säga till dig att det var inte ens då var jag profitabel hela tiden. Jag var profitabel när jag gjorde det jag skulle göra. Åter tillbaka till det med disciplin och fokus och tålamod. Jag var profitabel när jag gjorde det jag skulle göra. Så jag fortsatte utbilda mig, jag fortsatte nöta. Jag gav aldrig upp på tradingen. Och det är det som är det viktiga. Jag gav aldrig upp och jag fortsatte utvecklas. Det handlar inte om att vara envis som en blind åsna och bara fortsätta nöta det som inte funkar. Utan det handlar om att förstå varför någonting inte funkar, analysera det och fixa det. Och sen göra om och göra rätt. Blir det lite fel igen, analysera, fixa, göra om och göra rätt. Och det är lite så min tradinghistoria har varit, min tradingresa. Så jag hade aldrig några riktigt bra mentorer. Nu för tiden finns det många bra mentorer där ute som kan leda dig från A till Ö. Och jag själv har mentorat hundratals personer fram tills idag. Och jag mentorar idag aktivt, alltså minst en 30 pers som jag hjälper framåt i trading, både på svenska och engelska. Men det är inte det den här podden handlar om. Så det är min tradinghistoria. Sen när det väl började gå bättre för mig, då flyttade jag ner till Spanien och för att komma in i den här livsstilen som trader som jag ville uppnå och som jag hade sett framför mig, liksom, där man sitter på en solig strand och med sin laptop och gör pengar helt enkelt. Jag lärde mig då ganska snabbt att det är inte så skönt att sitta med en laptop på en solig strand. Laptopen blir överhettad, du svettas, du ser inte charten för att solen bländar dig, så det var ingen rolig grej. Men det funkar fortfarande att analysera marknaden på morgonen, gå till stranden och sen bara följa upp sina trades helt enkelt. Så det är en fin livsstil. Det är min tradinghistoria, väldigt kort och enkelt. Idag är en tradingakademi. Jag har, som jag håller på att lägga ut helt gratis på YouTube nu. Jag håller på att posta varenda video gratis på YouTube. Så vill ni lära er om trading förresten, det är bara att checka in YouTube-kanalen. Jag kör mina livestreams som jag också tog betalt för förut. De kör också gratis på YouTube nu, tisdagar, onsdagar, torsdagar. Så jag var bara tvungen att inflika det här. Men det är det i alla fall. Så jag har startat upp en akademi, jag tradar live, jag streamar live, jag visar min MetaTrader, allting. Och det är där jag är idag. Så mina resultat är väldigt öppna. Jag är väldigt transparent med allting jag gör. Jag är transparent med mina förluster, jag är transparent med mina vinster. Så det är det. Nästa punkt. Prop firms versus live accounts. Så först och främst, varför prop firms? Jag själv tradar prop firms. Det var ett tag sedan jag tradade ett vanligt live-konto. Det betyder inte att det inte är rätt att trada ett live-konto. Det beror på lite vad man är ute efter. Så här. Prop firm, varför ska du trada en prop firm? Vad är en prop firm först till att börja med? Det är en proprietary firm. Det är helt enkelt ett bolag som sitter på väldigt mycket pengar. Och istället för att investera pengarna traditionellt sett i aktier, fastigheter, obligationer, vad det nu är för någonting, så väljer de att anlita traders. Det här är ett yrke som har funnits länge. Det är bara att nu senaste tiden så har det blivit digitaliserat precis som allting annat. Och därför har det exploderat i popularitet. Och det poppar upp prop firms överallt nu. Och var försiktig med det förresten. För det är väldigt mycket shady prop firms där ute såklart. Som alla andra industrier som växer väldigt snabbt. Men i alla fall. När du tradar för en prop firm då. Vad gör prop firmen? De vill anlita traders som tradar för dem. Som tradar deras kapital. Hur ska de veta att du är bra som trader? Jo, du måste gå igenom en challenge där du får bevisa dig. Som trader, du ska uppnå vissa mål, du får inte förlora mer än en viss procent och så vidare. Klarar du det här, då går du till nästa fas och sen till slut så har du ett funded konto du tradar, vilket oftast fortfarande är någon form av demokonto. Jag ska inte gå in på detaljer, men du får i alla fall din profit som du tjänat, inte hela, det blir en profit split. Så prop firmen kanske behåller 20%, du har 80%. Det är vanliga standardsplitten, men i alla fall. Med det sagt, då blir det ganska självklart varför prop firm. Tillgång till större kapital helt enkelt. Låt säga att du har $500 att trada med.
För $500 kan du köpa en prop firm challenge som är på $100,000. Så du köper en prop firm challenge konto $100,000. Klarar du challengerna, vilket oftast brukar vara 10% första fasen, om det finns en andra fas så är det 5% eller något sånt. Klarar du det, då har du $100,000 att trada med. Så räkna bara enkelt nu. Gör du 1% på ditt $500 konto, låt säga att du tar din $500 och lägger in dem på ett live konto. Gör du 1% på det här, vad blir det? Det blir $5, eller hur? Nu ditt prop firm konto, gör du 1% på det, vad blir det? Det blir $5,000. Nej, förlåt. Det blir $1,000. Så det är ganska stor skillnad. $5 mot $1,000. Och ta bort profit splitten där, då är det nere på $800. Så det är ganska givet varför man kör en prop firm. Men varför ändå det är bra att köra ett live-konto också, eller alternativt, är för att prop firmen som sagt har mycket regler och det är lätt att snubbla på de här reglerna och förlora ditt prop firm konto, ditt funded konto, och det vill du inte. Så kör du ett live konto så är det oftast mycket mycket enklare för dig att bara kunna köra det här med dina egna regler, koppla på vilken bot du vill, bam, du kan leveragea hur du vill, riska hur du vill, och så är det med den saken. Så det jag brukar rekommendera alla är: skapa ditt kapital genom prop firmen, genom ditt funded konto, skapa ditt kapital, ta dina profits, payouts, och lägg in dem på ett live-konto. Lägg in på ett live-konto. Stack upp ditt live-konto. Så att du bygger upp ditt egna riktiga kapital som du tradar med. För att en annan grej är att den här prop-firm-industrin är ganska, den är lite halvt oreglerad. Så du vet aldrig vad som händer. De kanske, USA nyligen fick för sig att de skulle stänga ner prop-firm-industrin i princip helt när det kom till CFD-trading. Så där får de bara köra futures nu. Och jag ska inte gå in i detalj vad CFD är helt enkelt, men det är kort och gott, det är kontrakt du tradar, och det är det vi tradar när vi tradar Forex. Vi köper ju inte fysiska pengar utan vi tradar kontrakt på de här pengarna bara. Och det har blivit olagligt i USA nu, och därför har de CFD prop firmsen, Forex prop firmsen funkar inte i USA längre. Det är en tidsfråga innan det händer i Sverige eller i Europa också. Det kan hända här också. Så med det sagt, stack upp, bygg upp ditt egna kapital att trada med. Så det är det. Nästa punkt är varför tradingbottar spelar en allt större roll inom tradingen. Det finns lite olika anledningar till det här. Tradingbottar, för det första så är 65-75% av tradingmarknaden styrd av tradingbottar, algoritmer. Och det är det. Du, så oftast när du går in i marknaden, när du tradar, du köper, du säljer någon form av forex-valuta, forex-par, du tradar oftast mot en bot, inte mot en människa. Förstår du? För det är alltid en köpare och en säljare såklart. Så köper du någonting, då betyder det att det är någon som säljer. Så du tradar alltid mot någon. Och det här är oftast bottar. Så har det varit ett tag nu, och branschen blir allt mer dominerad av bottar, och det är egentligen ganska självklart. Teknologin utvecklas, den blir smartare. Vi ser vad som händer med AI, alltså artificial intelligence. Det är en artificiell hjärna som ökar i intelligens hela tiden, för att den lär sig, den är självlärande, den lär sig sina misstag. Tänk dig nu att du har en form av självlärande mjukvarufunktion i en tradingbot som bara lär sig av sina misstag i marknaden hela tiden. Du förstår, den kommer att bli bättre och bättre och bättre. Lägg till på det att du tar bort den humana faktorn i det här, att du har känslor när du tradar. Det jag pratade om precis innan, att du kanske vill revanschtrada eller vinna tillbaka dina pengar, eller du kanske är för hypad och hoppar in med för höga positioner i olika valutapar. Så det där försvinner när du tradar med en bot. Det är mekanisk trading liksom, som den har en strategi och den kommer exekuta den till punkt och pricka så länge du går in och mixar med den. Och därför har bottar börjat få en allt större roll, för att de här bottarna blir bara bättre och bättre och bättre. Samtidigt är det viktigt att förstå att det finns väldigt mycket bottar där ute nu för tiden. Många slänger ut sig bottar höger vänster. De flesta av de här bottarna är inte så bra. Och det vet jag av erfarenhet, för jag har testat väldigt många bottar. Jag kan säga så här, alla bottar som ligger på $1,000-$2,000 neråt, de kommer inte leverera
konsist. De kommer leverera ibland. Det kan gå bra för dem ett tag och sen går det, och när det väl går dåligt för dem, då går det jättedåligt och de spränger ditt konto. Så är det med de flesta av de här bottarna, och det är viktigt att förstå det, för att de lovar allt guld och gröna skogar med de här bottarna, och det brukar inte vara så. En annan grej för er att veta när ni kollar på tradingbottar är den lovad att göra mer än 6-7% per månad, då kommer det förmodligen inte stämma. Jag skulle säga så här, till och med 3-4%. Gör en 3-4% per månad, så då tycker jag det är en vettig bot. För att att trada profitabelt med bra risk, du ligger oftast mellan 5-15%. Alltså om du ska göra det hela tiden, om du vill få resultat hela tiden. Du kan dubbla ditt konto på 1-2 veckor eller en månad, men nästa månad så har du sprängt ditt konto. Så det är liksom, nu pratar vi om konsist, bra, riktigt profitabel trading som håller i längden. Nästa fråga: hur lång tid tar det att bli en profitabel trader och vad krävs? Jag var inne på det innan förut också. Jag kan säga så här till dig: med rätt mentorskap så kan det gå väldigt snabbt. Har du rätt person vid din sida som vägleder dig, håller i handen, steg för steg visar dig, och du är fokuserad, dedikerad, du är villig att lära dig, du tar in, du försöker inte battla personer med ditt ego för att du vill visa vad du kan och du tror att du kommer vara smartare och bättre. Nej, ödmjukt, villig att lära dig, du lyssnar på personen, du följer till punkt och pricka, du har rätt förväntningar av marknaden också, av tradingen. Går in med rätt förväntningar, då kan du ju, jag brukar säga inom mitt mentorskapsprogram att 2 månader, sen ska du kunna det här. Det kan ta mycket längre för många personer, för att de har svårt att hålla sig till det de har lärt sig eller det jag instruerat dem till. Men fortfarande 2 månader ska de kunna lära sig en strategi, bemästra den strategin och bemästra den i marknaden live med riktigt konto och få resultat hela tiden. Så allt från 2 månader till några år. Även efter de här 2 månaderna kan jag säga till dig att det kommer krävas en tid av praktisering av marknaden innan du verkligen är konsist profitabel. Jag skulle säga att de flesta som klarar mitt program på 2 månader, som gör det bra, de snubblar fortfarande och trillar lite då och då, här och där, hela det första året. Men de gör pengar i alla fall, och det är det viktigaste av allt. Så där har vi hur lång tid det tar att bli profitabel som trader. Nu tillbaka till det här med mindset. Och jag ska inte prata för mycket om mindset, för mindset är ett stort ämne inom tradingen, och det förtjänar absolut sin egen podd. Det här är en översiktlig podd. Jag kommer sen börja specificera mig in mera i olika ämnen som jag kommer göra avsnitt på. Men bara för att snabbt diskutera trading mindset. Vad är det viktigaste? Som jag sa innan, disciplin. Du måste ha stark disciplin. Vet du att du har en dålig disciplin, börja träna upp den. Och du tränar inte upp den bara inom marknaden när du tradar, utan du tränar upp den i allt du gör runt om. Och det viktigaste av allt är, vad är disciplin? Disciplin är att du säger att du ska göra någonting och du gör det även när känslan för att vilja göra det har försvunnit. Jag vill gå och träna. Jag ska gå och träna imorgon bitti när jag vaknar. Jag pallar inte träna, jag är trött. Jag vill ligga kvar i soffan, sova, jag vet inte vad. Men jag har sagt att jag ska göra det, så min disciplin kräver nu av mig att det här ska jag göra. Så här växer din disciplin, och den disciplin kommer att avspegla sig i tradingen också. I tradingen, varje gång du säger att du ska göra någonting, då håller du till det du ska göra. Samma sak som jag sa med tålamodet också. Du måste lära dig att kunna vänta på din tur tills marknaden kommer dit du vill att det ska komma. Tills en bra setup utspelar sig och visar sig. För att det finns inte alltid bra setups där ute. Ibland är det massa nyheter, ibland är det kaos i marknaden. Ibland flyger den hit, ibland flyger den dit, ibland går den bara sidled och konsoliderar. Så vänta på din tidpunkt, för när den kommer, för det första, ditt självförtroende kommer gå upp enormt, för att du
väntade på ditt ögonblick, du tog den och marknaden kommer belöna dig. Jag sätter gång på gång igen. Marknaden belönar de tålmodiga. Pengar, vi brukar säga i trading, pengar går från de otålmodiga till de tålmodiga. All right? Så väldigt enkelt. Du behöver ha självförtroende, eller du behöver förtroende till din strategi. Den är också jätteviktig. Du behöver förstå att din strategi funkar. Hur förstår du att du funkar? Inte bara genom att trada den. Utan låt säga att du börjar på nytt med en ny strategi som inte du är van med, men du tror på den här strategin, men du vill ha mer förtroende för den. Backtesting, nummer ett. Du måste backtesta din strategi. Jag tror inte på någon tradingstrategi som inte backtestas. Du måste backtesta den, inte bara för att du ska tro på den eller se att den verkligen funkar, men så att du ser hur den funkar, så du ser hur den utspelar sig. För det är alltid, trading är, det är marginaler, det är små marginaler. Och kan du få de här små marginalerna på din sida, det är då du blir profitabel. Så genom att backtesta din strategi så lär du få marginalerna på din sida. Och då lär du dig se också hur väl den funkar och du får förtroende i strategin. Jätteviktigt. Och sen en annan grej också, många går in i tradingen med mentaliteten att det ska på något sätt rädda dem. Det ska rädda dem ur fattigdom eller ur deras jobbiga situation som de befinner sig i. Den här regeln, det många tror inte på den, men jag sitter i den sann. Jag sätter gång på gång igen under de här 6 åren med mig själv och med så många andra. Hur ditt liv är, det kommer 10x-as med tradingen. Eller det kommer återspeglas i tradingen. Så om ditt liv är kaos, din trading kommer vara kaos. Om du har stress och problem, när du tradar, din trading kommer ge dig mer stress och problem. För du kommer sitta och förlora massa pengar och du kommer göra massa knasgrejer. Däremot, är du i en fas där du känner dig ganska stabil och lugn, det är viktigt att du känner dig lugn inombords och du behöver inte vara harmonisk, du behöver inte vara någon zen mediterande shuno, utan bara att du liksom känner dig lugn och fridfull, fokuserad på något sätt, koncentrerad, boom, trade up, perfekt. Det är det ultimata. Jag kan säga apropå meditation, det är väldigt många som mediterar innan de tradar, just för att få det där lugnet. Så det var några enkla, snabba punkter när det kommer till mindset i tradingen. Vad trader jag helst och varför? Guld, index, framförallt US 30. Jag trader JPY par, framförallt Euro JPY, GBP JPY. Och så trader jag även GBP USD och Euro USD. De trader dock inte så mycket längre just nu för tillfället. För att jag tycker dollarn är jobbig helt enkelt. Den har varit väldigt svår att greppa på sistone med alla. Det är så mycket som händer runt om i världen. Mycket fundamentala faktorer som geopolitiska faktorer som påverkar den amerikanska dollarn. Så från att det har blivit en teknisk sport där du analyserar marknaden och vet var den ska ta vägen, det har blivit mer en fundamental sport nu. Så eftersom jag är duktig på den fundamentala biten, men det är inte min starkaste gren, därför väljer jag att chilla lite med dollarn och fokusera mer på icke-dollar knutna par helt enkelt. Då kommer folk såklart säga, ja men guldet då, det är ju knutet till dollarn. Nej, inte så mycket längre faktiskt. Ibland pumpar den när dollarn dumpar och dumpar när dollarn pumpar, absolut. Förr var det nästan alltid så, för att när folk sålde guld så fick de dollar. När de köpte guld så köpte de det med dollar. Men nu är det inte så mycket sånt längre. Folk köper guld med yuan, med euro, med bitcoin, med vad som helst. Så det är inte lika knutet längre till varandra. Och det är bara att kolla på charten så märker du att korrelationen har försvunnit väldigt mycket. Det är de par jag tradar helst. Sen tradar jag såklart mycket krypto också. Men det är mera långsiktig trading. Då är det mer swing trading positioner eller bara investment positioner som jag håller för 1-2 år framåt. Nästa fråga. Varför har jag lagt ut hela kursen och strategin gratis när jag kan tjäna pengar på det? Väldigt bra fråga. Jag har lagt ut den för att förut hade jag tog betalt för den faktiskt. Det var en avgift för att få vara med i min akademi, för att få vara med i mina livestreams. Men grejen är så här,
åter tillbaka till det med mindset. Så tack vare tradingen bland annat så har jag jobbat väldigt mycket på mitt mindset. Och det har fått mig att utveckla mig väldigt mycket och ändra hur min attityd till saker och ting och hur jag approachar saker och ting. Och jag tror på principen att bygga relation och förtroende genom att ge värde först. Så, och sen är det inte bara det. Folk behöver detta. Yngre och erfarna versioner av mig själv, de behöver detta. Vem är jag att sitta och gatekeepa information som kan förändra ditt och din familjs liv? Om jag sitter på den informationen och jag gatekeepar den från dig, det ger mig till en, jag ska inte uttala ordet, men i alla fall, så jag vill för det första ge väldigt mycket värde ut. Jag vill skapa en form av förändring. Så jag delar ut den här informationen gratis. Jag vill att folk ska ta del av den, växa med den, lära sig trada. Jag vill att de ska vara med på mina live-lektioner eller live-trading sessions som jag kör, framförallt på, under London Killzone på morgonen. För att lära sig och se hur jag trader, hur jag approachar marknaden och för att kunna ta samma trade som jag tar. Så de blir serverade fisk genom att ta mina trades, men också lär sig hur man fiskar själv. Och det är det. Så jag tror på att skapa en förändring i världen genom det. Sen såklart, de som vill fördjupa sig och gå all in, de får joina mitt mentorskapsprogram och det kostar såklart pengar. Så det är en annan femma. En annan fråga är, hur hade jag gjort som en helt ny trader? Vad hade jag sagt till nybörjartrader Jeremy? Det är en bra fråga. Det är en väldigt bra fråga faktiskt. För det första, vad jag hade gjort. Jag hade hittat någon. Det här är det första jag hade gjort. Jag hade hittat någon som talar mitt språk inom tradingen. Vad menar jag med det? Någon som talar på ett sätt som resonerar med mig. Hur jag talar om tradingen och undervisar i trading, det kanske inte resonerar med dig. Det jag menar med det är att du kanske tycker det är jobbigt att lyssna på mig. Mitt språk, min slang, min förortssvenska eller vad den är för någonting. Så du kanske tycker att Gustav eller Ali är mycket bättre att lyssna på. Det går in bättre i ditt huvud från dem eller på sättet de lär ut. Eller strategin, sättet de tradar. För att det finns så många olika tradingstilar. Och det är så viktigt att du hittar din tradingstil som passar dig. Du kollar på din livsstil runt omkring, ser hur du lever och utifrån det så skapar du din tradingstil. Passar det bättre för dig med att swingtrada? Är du tålmodig nog att swingtrada? Hålla positionen längre, du hittar en position, du kliver in i den, du scalar in i den. Boom, sen övervakar du bara den här positionen. Vill du skapa marknaden, vill du sitta framför datan? Och jag kallar det för Formel 1 traders. Alltså snabbt, pop, skapa, göra dina profits. Tack och hej, du går ut. Eller en intraday day trader som jag. Som håller positioner oftast över någon timme, ibland över dagen. Ibland kan det ta 2-3 dagar, men oftast så är det in och ut samma dag. Du behöver förstå din tradingstil, du behöver förstå vilken stil som passar dig bäst. Du hittar en person som du ser har resultaten och som tradar med den här stilen som du vill trada. Och sen följer du den personen. Och som jag sa innan, lek inte smart någonstans. Följ personen, lär dig, kopiera den personen, mimikera den personens stil helt och hållet när det kommer till tradingen. Lär dig personens mindset, allting. Om personen har resultaten du vill ha, då vill du göra som personen gör så att du får samma resultat, eller hur? Det gäller inte bara trading, det gäller i allt i livet egentligen. Men nu pratar vi trading, så hitta din mentor, oavsett om det är någon stor internetguru eller om det är någon lokal person som du känner. Hitta din mentor. Och det kan ta tid, men det här är väl investerad tid. Låt det ta sin tid att hitta det här, fråga i olika forum, scanna YouTube. Du har hur mycket resurser som helst på YouTube. Och när du hittar din person, då följer den personen slaviskt och lär dig den personens stil. Hur vet att personen har resultat? En duktig trader som har resultat, de har antingen en MyFX-book där de visar sina resultat hela tiden och du kan tracka bak i tiden, eller om det är en funded trader, du ser deras payouts och historia därigenom. Jag skulle säga traders som trader live, som visar sin MetaTrader live, som trader live, som du ser. Alltså de kan inte dölja någonting. Okej, nu kliver jag in på en buy här på EURUSD.
och jag ska ta take profit här, jag stopp loss här. Du vet om personen fuckade upp eller inte. Så det är min rekommendation, följ någon sån. För att live tradare, det som är bra där att du ser, då ser du verkligen hur de tradar. Speciellt om de pratar mycket och förklarar, då förstår du hur personen tänker, hur personen resonerar kring olika trades. Så vad jag hade sagt till mig själv om jag hade fått börja om som trader, eller om jag såg mig själv träffade min nybörjare Jay som ska börja trada för 6 år sedan, då hade jag sagt, hitta rätt person och följ den personen, lär dig den personens stil till punkt och pricka. Sen därefter kan du utveckla din egen stil. Om det är ICT, om det är någon annan, det spelar ingen roll. Så det är det. Och det där var faktiskt första avsnittet. Jag hoppas ni fick value av det här. Om ni gjorde det så likea. Är ni på YouTube, subscribe till kanalen såklart. Följ mig om det är på TikTok ni ser det här. Och kommentera gärna, ge mig lite feedback på vad ni tyckte om avsnittet, vad ni skulle vilja höra mig prata om, mera punkter som jag kan ta upp i framtida poddar. Och med det sagt, vi ses på toppen, för att botten är alldeles för crowded. Peace!